Nya utvecklingar när det gäller Svenska Akademin. Nu har kungen, som är Svenska Akademins beskyddare, kallat Sara Danius, den ständiga sekreteraren, till ett möte. Det här berättar hovet, eller bekräftar hovet, för TV4 ikväll. Anledningen är att Sara Danius meddelat att man ska ändra reglerna för utträde ur akademin, vilket i sin tur är en följd av det strömavhopp av ledamöter som har skett idag. Inte mindre än 3 olika ledamöter har lämnat akademin i protest mot händelser tidigare under hösten. Vi ska ta och titta på ett inslag om det här. Många brev har skrivits av män och kvinnor på de 18 stolar i den akademi som skapades av Gustav III 1786. Men aldrig förr har 3 ledamöter under samma dag meddelat att de lämnar Svenska Akademins arbete. En av dem som hoppar av är Peter Englund. Peter, kan vi inte bara få en kommentar? Det vill inte, det är andra som har uttalat sig, du vill inte säga någonting. Men han skriver så här. Beslut har fattats som jag varken tror på eller kan försvara, och jag har därför bestämt mig för att inte längre delta i Svenska Akademins arbete. Förutom Peter Englund kom samma slags besked från Claes Östergren och Kjell Espmark. När man träder in i akademin så skriver under stadgarna, och där förpliktar man sig för all framtid att tiga om akademins angelägenheter. Så att jag kan ju inte säga mer. Orsaken till denna kontrovers är av allt att döma mannen bakom denna dörr, den så kallade kulturprofilen, som avböjer att kommentera idag. Han är anhörig till en akademiledamot och anklagas efter en granskning i DN för omfattande sexuella trakasserier och övergrepp. Och det har skett med anknytning till en verksamhet som stått mycket nära akademin. Vad som har hänt, det får väl, ja, det kommer att klarna nu under veckan som kommer, när man har att vänta pressmeddelande och presskonferens och saker och ting. Då får man ställa frågorna till akademins sekreterare. Peter Englund skriver: med tiden har dock en växande spricka uppenbarat sig. Sara Danius åtgärder har i samband med detta utsatts för en växande intern kritik. En kritik jag själv finner både oberättigad och orättfärdig. När det så blivit dags att dra slutsatserna av den utförda advokatutredningen har majoriteten i sina avvägningar, enligt mitt sätt att se det, tagit allt för stor hänsyn till enskilda. Vi har inte lyckats nå akademins ständige sekreterare Sara Danius idag. I en intervju med Svenska Dagbladet bekräftar hon dock huvuddragen och säger att hon övervägt att avgå men valt att stanna. Jag gissar att det här sammanträdet igår, att hon skulle gå ut med utredningen och att ni skulle sekreterarens mening och säkert några till som är väldigt insyltade, att de menade att man ska gå ut med att akademin är oskyldig i den här kulturprofilaffären. Kvar av de Aderton finns nu bara 13. Sedan tidigare har Kerstin Ekman och Lotta Lotas valt att sluta sitt arbete, och idag då ytterligare 3. Tidigare har det hetat att ledamöterna sitter på livstid och inte kan avgå helt. Men detta ska man nu ändra på enligt vad Sara Danius uppger till Svenska Dagbladet. Så förmodligen ska minst 5 nya ledamöter snart väljas in till denna krisande kulturbastion. Och vi upprepar alltså anledningen till den här sändningen, som är att kungen nu kallar Sara Danius till ett möte med anledning av de ändrade reglerna kring utträde. Vi ska säga också att vi talade med Maria Chotenius, som är litteraturkritiker på Dagens Nyheter, och hon poängterade att hon tyckte att det var konstigt om Sara Danius skulle sitta kvar. Vi får se hur det blir med den saken. Vi ska också säga att en av de andra ledamöterna i Svenska Akademin, Anders Olsson, sa till TT att han antar att hela den här historien med de avhoppade ledamöterna handlar just om det som Ebba Witt-Brattström talar om, nämligen att en av ledamöterna hade kopplingar till den så kallade kulturprofilen och att uttalandet kring hela MeToo-härvan skulle vara för svagt. Men vilka är då Svenska Akademin? Det kan vara svårt att hålla koll på det. Vi har gjort ett bakgrundsinslag som kastar ljus över det här. Svenska Akademin har en särställning bland svenska organisationer. Nobelpriset i litteratur år 2016. Bland annat behöver akademin inte betala någon inkomstskatt på varor och tjänster, och varken regering eller myndigheterna har någon insyn i verksamheten. Och det är en gammal institution. Redan 1786 instiftades den av Gustav III, och de 18 ledamöterna sitter på livstid.
Förutom att bestämma vem som ska få Nobelpriset i litteratur delar akademin ut ett antal miljoner i priser och stipendier som delas ut till bland annat författare. Sedan 1700-talet har akademin tjänat pengar på att ge ut Sveriges och faktiskt världens äldsta tidning, Post- och inrikes tidningar. Idag är det en digital tjänst, men Svenska Akademin får fortfarande nästan 17 miljoner varje år i utgivningsavgift från Bolagsverket som tagit över tidningen. Akademin är en stor ägare på Stockholmsbörsen med ett aktiekapital på över 1 miljard. Exakt hur mycket vet man inte eftersom Akademin inte skriver några årsbokslut. Institutionen tjänar också pengar på att äga flera fastigheter i Stockholms innerstad. Fastigheter vars lägenheter i flera fall hyrs ut till Akademins ledamöter och till ledamöternas barn. Något som ska vara förenligt med institutionens regelverk, enligt vad en ledamot tidigare sagt. Detta alltså om Svenska Akademin, och vi upprepar huvudanledningen till den här sändningen, nämligen att kung Carl XVI Gustav kallar Sara Danius, Svenska Akademins ständiga sekreterare, till ett möte med anledning av att man ändrat reglerna nu kring utträde. Efter den här skandaldagen, eller den krisande dagen för Svenska Akademin, där alltså 3 ledamöter har valt att lämna institutionen. Det om det, fortsätter följa oss här i TV4 Play. Vi är vakna hela natten med de senaste nyheterna. Nu säger vi tack och hej så länge.